I Pacific Palisades har Gunilla, Erika och Erikas sångpedagog Sandra förberett en speciell överraskning för Pooja. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you... And I was sitting there going, I just don't know why am I going to hear Erika sing. I wasn't really prepared for that. It caught me a little off guard. Fantastisk ju. Yeah. It's beautiful. I love The Little Mermaid. Yes, isn't it wonderful? Jag var naturligtvis fängslad av Erikas sång själv. Jag kunde ju inte ta ögonen för det mesta bort från mitt eget barn som är så fantastiskt talangfull. Jag tittade ju på Pudgy flera gånger. Då satt hon så här bara, wow, och skratta. Och titta, och wow, liksom så. Make them go över någon som exploderar i ett fyrverkeri. Och där kan jag identifiera mig. Wow. Here we have the new superstar. This is the superstar coming up. Jag tycker som de flesta som har hört Erika, att Erika sjunger Fireworks, eller Firework, bättre än originallåten. Well, it's so nice to meet you. Well, we'll talk later. Yes. I'm not really sure what to expect, whether, you know, this is going to pan through. Bye. Because the lines, once again, are very blurry. It seems like with Gunilla, everything's really kind of... You know, like this. So, we'll see. Gunilla är igång med planeringen av sin pilot och hoppas nu kunna anställa Pooja som sin nya assistent. Ska ringa till den här sabla puggan. För att hon var ju bra, liksom. Det är ju bra om man kan få någon som är som hon. Pudja gjorde ett helt fenomenalt arbete vad det gäller att ge igen på den här receptionisten som torterar mig genom att inte kunna mitt namn. Hon kunde inte säga mitt namn eller skriva mitt namn en gång. Oh, hello Pudja, it's Gunilla Persson calling you. I have a meeting at 11, it's going to start in about a few minutes, so I can call you back after noon. Do you want the job or not? Yeah, I want the job. Your life producer for your show. I need someone like you. If, for instance, my glasses break and if I only have you at hand, would you feel too overly qualified to run an inferior errand for me? That doesn't make sense for me or for you to be paying me so much and then for me to be running this errand. Okay. All right. Pudja var helt klart fientligt inställd till någonting som inte hade med direkt line producing att göra. Man lever på ryktet i den här branschen, speciellt om man hjälper stjärnor. Då ska inte hon stå där och rynka på pannan. Nej, jag kan inte göra det för jag är för bra för det. Jag är för överkvalificerad att hjälpa dig fixa dina glasögon. Skulle han aldrig säga till stjärnan i showen? Skulle jag få sparken direkt? Bort, väck med dig! Nästa! Ja, alltså, puts väck! Det står 1 miljon människor i kö för att få ditt jobb. Det är konkurrens hela tiden, så. Är det så att någon gör en illa, då är det slut. Karriären slut. Svartlistad. Jag kan fixa så att du inte jobbar igen.